också serieledning då, som ni förstår. Här kommer Djurgården med Berntsens hastighet och med Elliot Cech som alltid är där borta. Det har vi pekat på tidigare, och då har vi 2-0 när Sam Johnson sticker fram foten. Nu funkade det. Berntsen, Cech och Sam Johnson gör 2-0 till Djurgården. Ja, vi begärde ju det från Cechs håll. Lite bättre kvalitet på inläggen, och har man sett till det där antalet inlägg som han har gjort första delen, ja, då bör de sitta med lite bättre precision i det här fallet än Sam Johnson, som ju tydligt visar vad han vill. Berntsen, Cech har sett bra ut i samspelet inledningsvis, och återigen så är man egentligen 1-4-5 där centralt i boxen, och en Sam Johnson som dock är piggare, mer alert än samtliga, och Cechs inlägg sitter på foten. Och efter en halvtimme är det 2-0 till Djurgården alltså. Ja, men det är bedrövligt försvarsspel av Helsingborg också. Man har en spelare att snappa upp där uppe. Man har mittback 1 som måste ta bort den första ytan. Den får inte komma.